Ja i mycket ner och så inte mycket mer än det var så mycket. Men jag var ju fortfarande lugn i flugan. Det är roligt. Ja, kul. Ja, vad roligt, Berit. Jättekul. Ha det bra. Nej, det är samma. Som nej, det är samma. Ja. Ska det målas någonting också, eller? Nej, det tror jag inte. Jag vet inte.